Billy. Evelina Eklund, vill du få in den?
föreställning, pojkar 13 efter fyra grenar. EFK Växjö lag 1, 12 poäng. Högby 7, Växjö lag 2, 3. Flickor 13, också efter fyra grenar. Växjö, pojkar 11. När det bara är 600 meter och stafetten kvar. Högby 11 poäng och Växjö 7. Flickor 11. Växjö lag 1, 26. Oskarshamn 23. Växjö lag 2, 20. Och Skruv och Gallestaden 10,5. Jag orkar inte skrika i micken att de ska ropa, det gör de ju gott och väl själva.